Bli bättre på svenska med klassiska sagor. Lyssna, läs, svara på frågor, uttala. Rödluvan och vargen, del 1. Först läser jag och du lyssnar. Nu kommer frågor. Kan du svaren? Hej och välkommen till den här klassiska sagan om rödluvan och vargen. Först läser jag del 1, sedan ställer jag frågor och sedan får du se texten och jag läser en gång till. Till sist tränar vi uttal. Det var en gång en liten flicka som hette Rödluvan. Hon kallades så för att hon alltid hade en röd jacka med en luva på sig. Hon bodde i en liten stuga i skogen tillsammans med sin mamma. En bit därifrån bodde hennes mormor i sin lilla stuga precis där skogen tar slut. En dag sa Rödluvans mamma: "Mormor är sjuk och ligger i sin säng. Ta den här korgen med saft och goda kakor med dig och hälsa på henne." Rödluvan började gå genom skogen mot sin mormors stuga. När hon hade gått en bit mötte hon en varg. Hon blev inte alls rädd för vargen eftersom hon inte visste att vargar är farliga. "Var ska du gå, Rödluvan?" sa vargen. "Jag ska gå till mormor med god saft och kakor," svarade Rödluvan. "Var bor din mormor?" frågade vargen. "Hon bor i stugan precis där skogen tar slut," sa Rödluvan. "Aha," tänkte vargen, "då vet jag vad jag ska göra." Nu kommer frågor. Kan du svaren? Frågor, del 1. 1. Varför kallas flickan för Rödluvan? 2. Vem ska Rödluvan hälsa på? 3. Vem bor där skogen tar slut? 4. Vad har Rödluvan i korgen? 5. Vem mötte Rödluvan i skogen? 6. Varför blev hon inte rädd? 7. Vad tror du att vargen ska göra? Nu läser vi tillsammans. Se till att du förstår alla ord. Rödluvan och vargen, del 1. En saga av bröderna Grimm. Det var en gång en liten flicka som hette Rödluvan. Hon kallades så för att hon alltid hade en vacker röd jacka med en luva på sig. Hon bodde i en liten stuga i skogen tillsammans med sin mamma. En bit därifrån bodde hennes mormor i sin lilla stuga precis där skogen tar slut. En dag sa Rödluvans mamma: "Mormor är sjuk och ligger i sin säng.
Ta den här korgen med kakor och god saft med dig och hälsa på henne. Rödluvan började gå genom skogen mot sin mormors stuga. När hon hade gått en stund mötte hon en varg. Hon blev inte alls rädd för vargen eftersom hon inte visste att vargar är farliga. Var ska du gå, Rödluvan? Sa vargen. Jag ska gå till mormor med god saft och kakor, svarade Rödluvan. Var bor din mormor? Frågade vargen. Hon bor i stugan där skogen tar slut, sa Rödluvan. Aha, tänkte vargen. Då vet jag vad jag ska göra. Svar på frågor del 1. 1. Varför kallas flickan för Rödluvan? Hon kallas Rödluvan för att hon alltid har en röd jacka med luva på sig. 2. Vem ska Rödluvan hälsa på? Hon ska hälsa på sin mormor. 3. Vem bor där skogen tar slut? Där bor Rödluvans mormor. 4. Vad har Rödluvan i korgen? Hon har saft och kakor i korgen. 5. Vem mötte Rödluvan i skogen? Hon mötte en varg i skogen. 6. Varför blev hon inte rädd? Hon blev inte rädd eftersom hon inte visste att vargar är farliga. 7. Vad tror du vargen ska göra? Jag tror att han vill bli vän med Rödluvan. Nu tränar vi uttal med några meningar. Säg efter mig många gånger. Många gånger. Det var en gång en liten flicka som hette Rödluvan. Det var en gång en liten flicka som hette Rödluvan. Det var en gång en liten flicka som hette Rödluvan. Hon bodde i en liten stuga i skogen tillsammans med sin mamma. Hon bodde i en liten stuga i skogen tillsammans med sin mamma. Hon bodde i en liten stuga i skogen tillsammans med sin mamma. Mormor är sjuk och ligger i sin säng. Mormor är sjuk och ligger i sin säng. Mormor är sjuk och ligger i sin säng. När hon hade gått en stund mötte hon en varg.
När hon hade gått en stund mötte hon en varg. När hon hade gått en stund mötte hon en varg. Hon blev inte alls rädd för vargen eftersom hon inte visste att vargar är farliga. Hon blev inte alls rädd för vargen eftersom hon inte visste att vargar är farliga. Hon blev inte alls rädd för vargen eftersom hon inte visste att vargar är farliga. Jag ska gå till mormor med god saft och kakor. Jag ska gå till mormor med god saft och kakor. Jag ska gå till mormor med god saft och kakor. Hon bor i stugan där skogen tar slut. Hon bor i stugan där skogen tar slut. Hon bor i stugan där skogen tar slut.